Tack, tack. Jag hörs här inne också. Tack så mycket, som sagt, Thomas. Jättekul att vara här idag. Precis som Thomas så ska man kunna kalla mig för analytiker. En stor skillnad dock mellan mig och Thomas är att medan han analyserar omvärlden, vad händer med USA, Grekland, vilka aktier är undervärderade, övervärderade, så analyserar jag våra kunder. Och där gör vi på Avanza, har gjort under längre tid, för att kunna se hur beter sig våra kunder, vad funkar bra, så att vi sen kan ha rätt verktyg för att fatta bra beslut, så att vi kan fortsätta ha Sveriges nöjdaste kunder som vi nu har haft i 3 år. En utveckling som vi håller på med just nu då, och försöker driva lite, det är att inte bara kolla internt hur det är för våra kunder, utan också sen ta tillbaka det, ge tillbaka det och försöka paketera det i olika former för att, så att ni kan få det som ett verktyg och själva se vad har funkat bra och få tips och inspiration, hur gör andra. Så det är det jag kommer att prata om idag. Och bara för att utgå då, så att temat är ju hur investerar våra kunder, och det är ganska bra då att kanske sparka igång med att kolla hur många kunder har vi. Ja, 300 000 var en milstolpe som vi passerade nu i somras, som var jättekul för oss. Och de här, våra 300 000 kunder då, inklusive oss i det här rummet, har tillsammans ungefär 100 miljarder i sparkapital. Men den stora frågan är då, så att säga, hur placerar vi de här pengarna? Och allokeringen, så att säga, fördelningen mellan olika tillgångsslag ser just nu i en ögonblicksbild ut ganska precis så här, att 77% av de här drygt 100 miljarderna är placerade mot aktiemarknaden, framförallt genom direktägande i aktier, men också genom aktiefonder. Tar vi det här ett steg längre sen då och kollar den här börsexponeringen, hur ser den ut för de direktägda aktierna, så finns en extrem centralisering mot den svenska börsen. Så 94% av våra kunders pengar i aktier är placerade i värdepapper som handlas på Stockholmsbörsen. Det här är en utveckling som lite grann håller på att ändras. Vi ser ett växande intresse för framförallt USA-börsen och lite grann också de andra nordiska länderna. Men det är ett extremt fokus på Sverige, vilket blir naturligt när det är de bolagen som vi känner oss mest bekväma med. Det är de vi läser mest om i tidningarna, och det är de vi lägger mest krut på att analysera. Men som sagt, när man tittar på det som en allokering, så blir det väldigt centralt om 94%. Ett annat sätt att diversifiera portföljen, det är att ha ett antal olika värdepapper i portföljen, så att säga. Vi har den gamla metaforen, lägg inte alla ägg i en och samma korg. Och det här är inte något nytt för någon av oss, det vi har hört hundratals gånger, men det är faktiskt så pass gammalt att redan 1887, en av de första investeringsmanualerna som man skrev bort i USA, så hade man inte ännu riktigt formaliserat ett tänkande kring risk och avkastning, men man kunde tänka rent intuitivt i termer av ägg. Så det här då, som vi ser på skärmen här, är ett citat från en bok från 1887, alltså att lägg inte alla ägg i en och samma korg. Och tittar vi då på våra kunder, oss själva, hur har vi gjort då och hur gör vi just nu? Så ser vi att en klar majoritet, eller en majoritet har kunnat placera i mellan 1-3 aktier, vilket inte riktigt lider med den här filosofin då, att man bör diversifiera portföljen. Men det här är intressant att säga, hur gör folk, men kanske ännu mer intressant blir det att se vad har gått bra, vad har funkat bra senaste året. Och så tänkte jag bjuda på det här, alltså att kunder som har mer än 10 aktier i portföljen, det är de som har haft klart bäst riskjusterad avkastning senaste året, och de som haft bara en aktie, det har inte gått riktigt lika bra för dem. Och då tänker jag så här, riskjusterad avkastning, ja, det är klart att man kanske har högre risk om man bara har en aktie, men det kanske har gått bättre för dem ändå rent totalt vad gäller avkastning. Men vi ser samma mönster som det här även för avkastning. Så att i takt med att man har fler värdepapper, så har vi under senaste året haft i snitt bättre avkastning och lägre risk. Som sagt, det var lite grann då om hur det ser ut just nu. För att ta det här då som jag och andra här kommer prata om, sätta i ett perspektiv, kan det vara ganska kul att kolla på börsen och se hur är år 2013 i ett historiskt perspektiv. Och här har vi nu på den bild som finns framför oss de 20 senaste årens börsutveckling då, inklusive utdelningen. Alltså att medianåret av de här åren var 2004, då steg börsen 21% inklusive utdelningen. Och som du ser, 2013 hittills, nu är inte året riktigt klart än, men 2013 är väldigt likt medianåret 2004.
vad gäller absolut avkastning. Så 2013 är, ja, sett till de senaste 20 åren, ett ganska normalt år på börset. Börsen mäter avkastning. Går vi vidare då och tittar på vad ser vi för stora mönster under det här året som har varit? Så ett mönster som jag tycker är jätteintressant, det är att kunder som har mer sparkapital har fått en bättre avkastning. Det ser ju, den bild som finns framför oss just nu visar på x-axeln hur mycket sparkapital man har hos oss på Avanza. Man kan göra andra investeringar också på andra platser, men baserat på vad man har för sparkapital hos oss så ser vi då längst till höger den grupp som har mer än 10 miljoner kronor hos oss, och längst till vänster de som har mindre än 50 000. Och ja, som ni ser själva, det är ganska linjärt samband mellan hur stor sparkapital man har och den avkastning man har fått. Sen är det inte så bara för att man har massa pengar att det automatiskt går bättre. Så att det jag tänkt göra nu då, det är att helt enkelt gå vidare och se vad är de här kunderna som har mycket pengar gör annorlunda, och ta, ja, helt enkelt några, bryta ner några väldigt tydliga signifikanta mönster kring vad de gör annorlunda. Ett sånt, det har vi redan varit inne på nu, där med diversifiering. Lägger de alla ägg i en korg eller inte? Det finns ett väldigt tydligt mönster som ja, det är ingen idé att vänta med det. Kolla, här ser ni att kunder som har över 10 miljoner har i snitt per person 20 aktier i portföljen. Medan kunder som har mindre än 50 000 i snitt har mellan 2-3 aktier. Så det är ungefär 10 gånger mer diversifierad portfölj då bland de här mest kapitalstarka kunderna. Tittar vi på kredit då, som så att säga lite grann är förknippat med det. För att många kanske tänker att jag väljer en aktie som har riktigt hög risk, och så hoppas jag att det går bra för den aktien. Att det kan gå jättebra eller jättedåligt, men liksom, det här är en lott för mig. Det är ett mönster som vi ser att de här kunderna som har mycket kapital, de gör inte så. De har en väldiversifierad portfölj, och sen använder de istället belåning för att justera risken. Så att på den bild vi uppe framför oss nu så har vi på x-axeln då, återigen, hur mycket sparkapital har man, och på y-axeln så har vi hur stor andel av kunderna då i respektive grupp som senaste året har utnyttjat kredit för att få en hävstång på sina investeringar med sina värdepapper som säkerhet. Och återigen, här ser vi ett väldigt tydligt mönster att de kunder som har mest kapital, där är nästan 40% som under året har utnyttjat kredit av de som sparar aktier för att få en bättre avkastning. Men bland kunder som har minst pengar, minst eget kapital, där har man använt belåning i minst utsträckning. Och de här kapitalsiffrorna då som vi har på x-axeln, det är alltså eget kapital. Så att intuitivt blir det här nästan lite konstigt, tycker jag. Att har man minst pengar så känns det som att man kanske ofta är ju sparkapital korrelerat med ålder. Att när man är ung, så man är i början av sitt liv, man har kanske fått sitt första jobb, man håller på att bygga upp ett sparande inför livet mot en så småningom pension. Och då kanske man är allra störst behov egentligen av att kunna lägga in en extra växel i det sparande. Men både vad gäller kapital och ålder så ser vi att unga kunder och kunder med mindre kapital utnyttjar inte det här särskilt mycket. En annan sån här fråga, det är lite så här, funkar det bra att ligga still i båten, eller ska man se över sitt sparande ofta? Det går säkert att göra på båda sätten. Om vi tittar på de här kunderna som har mycket pengar, så ser vi att de är klart mer benägna att gå in och justera sitt sparande ofta. Både att de loggar in och bevakar sitt konto oftare, det gör de nästan varannan dag i snitt. Och också att sen när man ser möjligheter till att justera portföljen, så gör man det mycket mer frekvent. Så att det vi ser på den bild framför oss som är uppe nu, det är kunder som är över 10 miljoner. De gör i snitt 10 affärer per månad. Alltså ungefär var tredje dag gör man en affär. Medan kunder som har mindre 50 000 i snitt gör ungefär en affär i halvåret. Så det är en extrem skillnad även på den punkten. Slutligen då, vi var inne på det här med allokering tidigare. Och även här finns, tycker jag, ett väldigt intressant och viktigt mönster. Nu är det lite annan fördelning här på x-axeln. Vi har delat in i tre grupper istället, bara för de 10 vi såg tidigare. Och det vi ser då är att de kunder här som har över 3 miljoner kronor,
De har 6% av sitt sparande just nu i likvida medel. Det vill säga, det är inte placerat i värdepapper. Medan kunder som har mindre än 100 000 kronor. De har 3 gånger mer pengar liggande så att säga oinvesterat på bordet. Och då är det klart att ett år som detta när börsen går bra så ja, då får man en sämre avkastning om man inte placerar sina pengar. Men det här är ett ganska vanligt återkommande mönster. Att ju mer pengar man har, ju mer ser man till att ens pengar jobbar för sig. Så att om vi bara kort stannar upp och summerar de här mönstren här från hur placerar kunder med mycket pengar. Jo, de diversifierar sin portfölj betydligt mer. De har fler aktier. De är mer benägna att använda kredit för att få en hävstång på sin portfölj. Så att man satsar inte allt på ett riskfyllt kort, utan man har kanske en bred portfölj. Och så kan man dra på med belåning då, några procent för att öka upp risken. Och sen känner man väl dra ner, kan man göra det. De har som sagt också mer aktivitet i sparande, både vad gäller inloggningar och handel och andra parametrar. Och de låter inte pengar ligga på bordet. De har en högre placeringsgrad. Så att det är lite mönster då som vi har sett här under året. Nu vet ju jag att många i den här typen av presentationer brukar tycka att när kommer aktierna? Så att självklart ska vi kolla på lite aktier också. Om vi börjar bara med att totalt sett se vilka aktier är populärast bland våra kunder. Så är det inga direkta jätteöverraskningar tycker jag. Det är Hennes & Mauritz som är den klart mest populära aktien i vår kundstock. Följt av Ericsson, Volvo, Swedbank och sen först på femte plats kommer den så kallade folkaktien Telia. Vad man kan kort nämna här bara är att Swedbank är den aktie som har ökat klart mest på den här listan i ägande under året. Så att en väldigt kraftig rusning till den aktien. Antalet ägare har sedan årsskiftet stigit med 71%. Nu har det varit lite grann hjälpt av att de har haft inlösen av preferensaktier, men ändå så har det varit ett mönster som har hållit i sig under en stor del av året. Så att, men den här listan då i sig, ja, några av Sveriges största bolag på börsen. Kan man göra det lite mer intressant? Ja, vi har ju tittat nu hur placerar de kunder som har mycket pengar i stort, liksom mer teoretiskt. Men kan vi också kolla hur placerar de i de här aktierna? Och svaret är ja, det kan vi såklart göra. Vi ser att H&M ungefär 25 000 av våra kunder som placerar den aktien. Och då kan man fråga sig, hur många av dem har då över 1 miljon kronor i sparande? Och svaret är 22%. Så att vad den här bilden säger då det är att hur många av de här x antal kunderna som har aktien har över 1 miljon kronor? Och ja, det mönster som framträder då det är att de som har mycket pengar verkar ju inte tro på Ericsson just nu. Där är det en ganska låg andel, medan Skanska och Sandvik är favoriter. Vi kan dessutom till och med ta det ytterligare ett steg längre och se av våra 100 mest populära aktier vilka ägs i störst och minst utsträckning av kunder med mycket pengar. Och i det här fallet har jag tagit 1 miljon som gräns. Då får vi fram följande topplista om vi tittar först på deras favoriter, om man får kalla det så. Vi har Autoliv, Alfa Laval, Hexagon i topp. Så att vad siffrorna säger här då, det är att 43% av de kunder hos oss som äger Autoliv-aktien är det, ja, då är det 43% av dem helt enkelt som har över 1 miljon sparande hos oss. Jag kan bara kort låta er kolla på den här. Det är ganska mycket information att ta till sig. Men det är nästan minst lika intressant sen om vi vänder på och kollar vilka aktier undviker den. Vilka aktier har vi lägst andel miljonärer som äger? Och då ser det ut så här. Det är lite annat mönster. Vi såg på förra listan var det mycket stora, vad många kanske skulle beskriva som stabila large cap-bolag. En del fastighetsaktier och så vidare. Så här har vi en lite annan typ av bolag som dyker upp på vilka de undviker. Att den aktie som då av våra 100 populäraste aktier som minst andel miljonärer investerar i, det är då Northland. Och andra aktier. Northland har inte gått så bra under året, men vi har en aktie där som har gått riktigt bra som Starbreeze, Fingerprint och Precise Biometrics som är populär bland en hel del av våra kunder. Men just de med mycket pengar har inte valt att gå in i de bolagen i samma utsträckning. Den här typen av lister, det är ungefär då
Det är en del av det som jag inledningsvis sa, att vi kan ta våra kunders data, se vad tycker de, vad placerar de i, och vi kan också göra en del så att säga analyser kring, ja, vilka mönster fungerar bra, vilka mönster har inte varit lika bra och framgångsrika under ett visst år. Och det här försöker vi nu hitta olika typer av produkter och tjänster och sätt att nå ut med, så att vi, eller ja, att jag pratar så här inför er ikväll, både här ni som följer vi direkt live och ni som ser det på webben. Det är första gången vi gör det, så det är jättespännande och kul att få möjligheten att komma hit och visa det här. Sen skulle det jättekul också att höra vad ni tycker. Men vi jobbar också med att på vår blogg lägga upp den här typen av listor, och vi kommer att försöka hitta andra möjligheter också för just att få ut det här på ett bra sätt i form av produkter och tjänster. Är det några frågor som ni har till mig till exempel, eller någon av våra kollegor, någon av mina kollegor, så kommer vi också finnas i montern här i pausen, så kan ni komma och ställa era frågor. Jag vill bara slutligen också säga en lista som vi faktiskt har haft upp på bloggen vid ett antal tillfällen nu. Det är de aktier i USA som våra kunder har som sina favoriter, och där Apple är så att säga klar etta. Finns det några andra intressanta bolag där också? Buffetts investmentbolag Berkshire Hathaway, på andra plats Coca-Cola, Google och ett par raketer på USA-börsen som verkligen har ökat intresse under året. Det är Netflix och Tesla. Men med den här bilden så tänkte jag faktiskt avsluta och lämna över ordet till David Kraelius som är chef för bank och placeringar hos oss på Avanza Bank. Och jag tror att det finns någon, en risk eller chans, om man ska säga, att han känner igen sig i åtminstone något av de här bolagen. Så att jag tackar så mycket för mig och tycker vi kan ge David en varm applåd upp på scenen. Så.